att priset på blå rävskinne ska stiga nalle till helvetes mycket. Mikael Rickfors, välkommen till Zigzag. Tack. Det är några år sedan du senast var med i televisionssamman här, här i Finland. Då hette det Sendrag. Ja, var det 3 år sedan? Ungefär. Ja. När man talar om dig så får du en sådan alldeles speciell...